vi var så pass dumma så vi avskaffade värnplikten med några få röster så övergick det riksdagen. Nu återtog vi värnplikten. Problemet är bara det att när man ska bygga sånt här, då tar det tid. Ja, men det har vi, ja, det har vi förstått att det tar tid. Men frågan är vad målsättningen är. Ska vi upp i de där volymerna finns som ingen Finland målsättning. Har? De hot som vi såg förut riktas mot oss. Var många gånger yttre hot riktade mot vårt land. Från andra länder. De finns inte idag. Hotet om ett tredje världskrig är inte aktuellt. Herr talman, jag är naturligtvis också intresserad av att kunna se om vi kan plocka pengar från försvaret och lägga till andra verksamheter. Precis som vi gjorde förra gången och la till vården och inte minst då till psykvården. Idag finns ingen hotbild som motiverar att yrkessoldater ska stå i ständig beredskap. Det behöver inte kosta mer. Tvärtom. Ja, nästan 96% inom Försvarsmaktens olika delar är män. Vi vill fortsätta spara på det militära försvaret. Att Ryssland inte har någon militär, att det inte finns något militärt hot mot Sverige. Det går att spara 2 miljarder kronor i försvarsbudgeten. Herr talman, jag vet och vet. Men det är väl ingen svårighet att bedöma i vilken riktning som utvecklingen går när det gäller försvarskostnaderna. De ska fortsätta att pressas tillbaka. Om det är 1 miljard, 3 miljarder eller 6 miljarder, det får vi diskutera. Det gamla invasionshotet och risken för isolerade angrepp mot Sverige är borta. Vi tror att det är rimligt i dagens värld att inte se det militära försvaret som prioriterat. Möjligen så hänger det här ihop med statsministerns närmast totala avfärdande av en eventuell hotbild mot Sverige. Trots att exempelvis Ryssland nu rustar för tusentals miljarder kronor. En sån nonchalans menar jag vittnar om en oförståelse för hur försvaret fungerar. Bedömer vårt försvar idag? Hur får vi rusta vårt försvar idag? Det kan ta årtionden att bygga upp en tillräcklig försvarsförmåga för att kunna stå emot ett angrepp. Och jag betvivlar att ens Fredrik Reinfeldt har möjlighet att bedöma vilken hotbild som finns mot Sverige om en 20-30 år. Därför att den kan ingen bedöma idag. Och just därför så behövs det åtminstone en plattform så att vi, om hotbilden skulle förändras, snabbt kan öka försvarsförmågan. Fru talman, det här är ett vägval för Sverige. Det handlar om försvarsförmåga, men det handlar också om vårt oberoende. Det är uppenbart, menar jag, att regeringen föredrar kortsiktiga opinionsvinster framför långsiktigt ansvarsfull politik. I Sverigedemokraternas förslag till försvarsbudget så tillförs Försvarsmakten 20 miljarder kronor över en 4-årsperiod för att kunna påbörja återtagandet av ett försvar som kan försvara hela Sverige, för att det är åtminstone vår ambition. Låt mig sen säga, det har ju senare dagar framstått som att i princip alla av riksdagens partier nu står för en kraftig militär upprustning. Jag vill bara påpeka att det är bra när så att säga, det som sägs i media och framförs också hänger ihop med vad man föreslår här i riksdagen. Det skapar trovärdighet hos väljarna. Det ska förvåna kanske alla att det alltså inte finns några stora anslagsökningsförslag från några andra partier än från Sverigedemokraterna. 2 miljarder har jag hittat för nästkommande år. Det är bara det att det bygger på en totalt och fullständigt osammanhängande budget. Som mer bygger på fantasier om vad som går att göra med asyl- och migrationspolitiken. Och därför raserar hela möjligheten att kräva att det här skulle kunna vara någonting seriöst och framtidsinriktat. Det är så det måste hänga ihop. Om man inte klarar sin finansiering, då finns inte heller satsningarna. Och där klarar inte Sverigedemokraterna läxan. Tack, Jimmy Åkesson. Varsågod. Fru talman, jag har inga problem med finansieringen. Utan det, man läser vår budget, vilket jag betvivlar att statsministern har gjort. Så ser man det. Det hänger i högsta grad ihop. När det gäller kostnader och besparingar på migrationspolitiken så får statsministern väldigt gärna presentera en egen modell för hur det egentligen ser ut, om vi nu har så fel. Men det gör man ju inte, utan man kritiserar oss ensidigt och säger, inte med någon saklig kritik, inte genom att presentera egna fakta eller något eget alternativ, utan man säger bara, spelat då på sin höga trovärdighet som statsminister, att ni har fel. Ni är inte så smarta, ni kan inte det här. Det hänger inte ihop. Men det där är ju inte, det betyder inte att det är sant.
Det är inget seriöst sätt att möta en politisk motståndare på, utan Fredrik Reinfeldt, om du har synpunkter på vår migrationspolitik, ge oss då saklig kritik som bygger på fakta. Talar om vad konkret det är som är fel. Och jag bara säga att Jim Åkesson ska nog inte underskatta hur mycket jag läser. Över 90% av asyl- och migrationspolitiken ska helt enkelt försvinna. Och med detta framstår en fantastisk finansiering. Den är helt frikopplad från verklighet, från internationella konventioner och vad som är möjligt att genomföra. Och på detta bygger ni ert budgetalternativ. Det är väldigt saklig kritik. Jag har inte hört hur ni kommer runt det på något sätt. Låt mig sedan säga när det gäller värnkraften och Sverige. Ja, vi har byggt om vårt försvar för att kunna vara insatsberett. Inte förrådställt med ett år av återtagande för att kunna fungera. Insatsberett fram till 2019 för att kunna möta nya typer av hot. Varför? Jo, därför att vi, inte jag, utan försvarsberedningen i bred samverkan här i riksdagen har sagt att hoten ser nu annorlunda ut. Vi tror inte att vi under den tid vi överblickar får ett ensidigt militärt angrepp som bara syftar till att ta och kolla svensk terräng. Det är inte jag som säger, det är försvarsberedningar som har framlagt, och det är för detta vi har utformat vårt svenska försvar. Jimmy Åkesson, varsågod, slutreplik. Ja, det är, fru talman, det är ganska lätt. Försvaret är ju en sån kossa som man kan mjölka på pengar när man behöver dem till att sänka krogmomsen eller vad det nu kan vara för någonting. Och kortsiktigt behöver man inte ta ansvar för det, utan ansvaret ligger på dem som kanske styr det här landet om 20-30 år när det finns en rejäl hotbild. Det är då problemen kommer, inte idag. Så att det är väldigt lätt att komma undan såklart med att man struntar i att prioritera för vår försvarsförmåga. Jag tycker det är ansvarslöst, och därför så vill jag lägga mer resurser på försvaret, vilket Fredrik Reinfeldt mycket riktigt påpekade alldeles nyss.